Tahara Tahara fan, där har nu. Idag har Tahara fått en ny produkt och den heter Tamra, om ni kan se här. Och det speciella grejen med den här är det är en dadel och ovanför dadeln finns det choklad. Och det finns tre olika smaker och det finns en Tahara att köpa. Och nu ska jag provsmaka för er hur den smakar. Så idag ska jag prova den vita, den här. Jag tror det är vit choklad om ni kan se här. Och nu ska jag öppna den. Och den ser ut så här. Vit choklad som en dinosaurieägg. Nu, bismillah måste man säga. Och nu ska jag bita den. Den smakar som vit choklad. Dadlar. Så gott. Det här är, jag tror det är mjölkchoklad, ja. Med jordnötter tror jag. Och den här är kokos med nötter eller almond, man kan säga på engelska. Tack så mycket för att ni kollade. Hej då!